Hej, jag heter Yasim, Yassi. Jag bor i Sverige och jag föddes i Irak. Så min vittnesbörd om Jesus där är att en dag jag var väldigt hungrig. Och vill veta om jag dör, vart jag är vägen. För det finns mycket förvirringar på den här jorden. Och om man inte är med Gud 100%, då man är väldigt så här, en rörig vatten. Så jag googlade någonting på YouTube, jag vet inte varför jag gjorde det. Men jag var hungrig, men jag hittade rätt. För jag var ute och cyklade mycket. Jag gjorde mycket dumma saker och jag mådde inte så bra alls. Och jag skrev på YouTube experiencer, erfarenheter av himlen i helvetet. Det var lite förvånande. Många som har pratat om de har dött och kommit tillbaka. Så det finns andra sidan. De människorna förändras som sitter och intervjuar bland de här stora TV som Fox News och CBS, NBC, ABC, alla de här stora kanalerna. Riktiga professorer som har väldigt hög utbildning, licens som läkare. De sitter och gråter och pratar om hur en man räddade dem. Han gav dem en chans. Han heter Jesus, tänkte jag. För jag har varit muslim hela mitt liv. Jag växte upp i Iran också, det är islam. Jag har varit i Pakistan 2,5 år, det är islam. Och man i Sverige är mer islam än där borta. Och sen då säger de att Jesus är Gud. Och han är Guds son. Och han sa till dem att du får en chans till att gå och fixa ditt liv. Jag tänkte nej, jag måste lyssna på någon annan. Så jag lyssnade på någon annan man. Samma sak. De upplever hur... Jag var väldigt förvånad hur de förvandlades. Från första Playboy. Sen kommer de... Deras attityd, deras omtanksam och de var väldigt helt annan person. Jag kan inte förklara hur en sån här person förändras så fort. Ingen kan förklara det. Men det var en läkare som grät mycket och jag var väldigt chockad. Speciellt en jihadist. Och han är shia jihadist. Han berättade om han såg Jesus. Och han gav dem nytt liv och han gråter. Och hans pappa är säkert en stor mulla där i Iran. Men han pratade om Jesus och att han är Gud. Jag tänkte, vad händer nu? Nu går det inte. Där. Men en sak som gjorde att jag tog det här steget, det är helvetet. Många som inte pratar om det. Och ibland Jesus ger erfarenhet till folk som upplever det är en riktig plats. Det finns där. Den skakade mig, det skrämde mig verkligen. Jag tänkte, om det finns en själ som jag vet det finns. Någon kommer äga den efter det här livet. Jag vill veta, vad tar jag vägen? Jag måste ha någon försäkring, det här går inte. Det ska vara garanti, inte inshallah längre, jag vill veta. Så jag var övertygad om det här Jesus, alla pratade om Jesus. Ingen såg Mohammed eller Buddha, Krishna och annan. Alla såg Jesus, Guds son, i sin helighet och han gav dem ny chans. Ibland de pekar på hans hål i hans hand. För att jag trodde att han är bara profet, inget annat. Men de här säger att han är Gud, han är Guds son. Bara genom honom. Och ibland han säger till dem, jag är vägen, sanningen, livet. Ingen kommer till fadern. Om du går igenom mig eller tror på mig. Jag tänkte, herregud, alla älskar Gud, vad är det här? Det är min pappa och mamma, det är kört för dem, det är kört för mig då. Jag var väldigt arg att höra det, att han är Abrahams Gud och Jakob och Isaac. Och jag tänkte, va? Två Gud, tre Gud, jag var väldigt förvirrad. Men ändå går jag övertygad. Så efter skolan jag kom hem, jag var väldigt övertygad, jag var väldigt rädd för min själ i helvete. Så den stunden, klockan 12, var väldigt rädd. Jag gick ner för min knä och sa, Jesus, bli min Gud. Bli min advokat. Att kom i hjärta, för jag tror nu på det att du dök på korset. Du är Guds son och du fick liv tredje dagen. Jag vill leva med dig för evigt. Jag sa, amen. Sen jag öppnade mina ögon. Jag såg ingenting. Jag såg ingen änglar som andra har sett. Jag såg ingen glädje, någon sån här... Jag såg ingenting, jag var väldigt besviken. Jag sa att jag tar tillbaka, det är haram, vet du. Det är Jesus och Gud, liksom. Jag tänkte, vad gör jag? Men nästa dag jag vaknade, jag var en helt annan person. Jag kan inte förklara det. Första dagen jag kom ihåg, jag var blackout, jag var fullt med glädje. Men andra dagen jag vaknade igen, jag tittade på mig själv, vad händer igen? Liksom. Jag tänkte, är jag i Thailand? Jag är inte i Thailand, nej. Det var 3 månader sedan. Jag kunde inte gå normalt, jag var så fullt med glädje. Att det kändes som att jag vägde 1 kilo. Jag tänkte, om jag hoppar på taket, jag träffar taket. Liksom, vad är det här?
sen dagen gick, det var lätt att säga Jesus Gud. Förut jag slogs mot kristna att Jesus Gud sa, de är dumma i huvudet, tänkte jag. Men nu var det som att jag vet Jesus Gud, men jag förklarar inte hur. Jag kan inte förklara. Jag bara älskade honom. Och jag, i skolan, hans namn var i min mun hela tiden. Sen jag sa, Jesus, hjälp min syster. Det var så här, efter 4 dagar. Hon sa, jag ska förbättra mig, jag ska försöka. Hon försökte nu. Hon verkligen försöker varje dag. Och det går 2 år, 3 år. Det går väldigt bra. Allt jag sa i hans namn, inte allas namn eller någon annan. För många gudar, många vill bli gud. Men alltså i Jesu namn, det hände. Men jag kan inte förklara min självförtroende, självsäkerhet, glädjen. Jag kan inte, han är verkligen en namn som gör att det väcker folks känslor. Så jag sa till mina föräldrar, de var inte glada. De förnekte mig 3 gånger, alla min familj. De tyckte jag var dum i huvudet. Jag satt där och tittade, va? Vad är det här? Det är jag. Bara för hans namn, de tyckte om mig, de förnekade mig, de skämdes om mig. Men de familj, efter 2 veckor, de älskade mig i alla fall. De orkade slåss längre. Men ja, det är lite känsligt med hans namn. Det har gått 3 år. Jag behöver inte åka downhill, snowboard, hålla glädjen det här på vinter. Det här grejen finns inom mig. Jag har inte gått disco och försöka vara med tjejer eller visa någon jag... Jag kan inte förklara, det var bara så här. Jag behöver inte göra någonting, det var gratis. Jag har inte jobbat, tvätta min hand eller be vid väggen varje dag som alla andra religioner. Försök. Jag blev bara i hans namn, inget annat namn. Jag hör hans ord, jag hör hans, han kallar mitt namn, han älskar mig, han talar mig ibland när någonting viktigt, jag ska göra någonting åt honom. Han hör vad jag säger, för att jag vet, jag får svar ibland och jag har bott för. Ibland jag hör inte så bra, så någon annan säger, så här Gud har sagt till dig. Jag bara, åh, tack. Så, jag är vittne till honom, jag ska dö för honom. Och jag är evangelist och alltid pratar om hans namn. Jesus är Gud och jag är hans son. För att jag är prins, för han är kung. Jag ska leva för evigt. Ingen min inshallah. Jag visste direkt den dagen jag vaknade. Jag behöver inte säga inshallah längre. Jag kan säga inshallah, jag kan träffa min kompis. Men jag är fri från dödens grepp. Amen. Hitta honom.